Att få en vägledning i upphandling för vår klimatomställning är en nytta främst till våra beställare. Att kunna ställa tydliga krav tillsammans, säger jag, mot våra entreprenörer som ska uppföra de här byggnaderna. Men det är klart att nyttan också ligger hos de boende och hela Sverige. Vi måste bygga väldigt mycket bostäder och vi måste göra det till rätt klimatbelastning.